minns du den stad utspelar sig mellan 1900 och 1925. Det nya seklet firas med förhoppningar om framtiden. Men på arbetsmarknaden hårdare motsättningarna mellan arbete och kapital. Trots ekonomiska framsteg är fattigdomen ännu skriande. Minns du den stad ur kapitlet Alla och en? Året är 1909, storstrejkens år. Emelie, som redan vid 12 års ålder fick anställning på Melinders tekniska fabrik vid Stora Bastugatan, nu Sveavägen, har avancerat till arbetsledare och borde därför inte delta i strejken. Men hon är tveksam. Vem ska hon vara solidarisk med? Hon känner ju sig trots allt som arbetare. Hon uppsöker Rudolf, tummens äldste son, för att få ett råd. Jag tänker på våra föräldrar ibland, sa han. Er far, var det 35 han blir innan samhället slitit ut honom. Min far som fortfarande går kvar i hamnen fast han inte orkar med. Morsgumman som ligger där verkbruten. En dag måste det ju bli en ändring. Visst har vi fått det lite bättre. Men jag kan inte tänka mig att våra ungar ska ha det så som vi har haft det. Vad skulle det vara för mening med livet då? Nu vill de slå sönder våra organisationer och sänka lönerna. Lyckas det så vrids hela utvecklingen tillbaka. Då står ungarna och stampar på samma plats där vi stod en gång. Det var sällan Rudolf sa så mycket. Sina anföranden sparade han till fackföreningsmötena. Gertrud och barnen lyssnade andäktigt. Det var som om man talade till Emelie på ett annat sätt än till familjen. Som om hon hade möjlighet att förstå det som hans närmaste aldrig skulle kunna fatta. Jag vill inte råda dig, slutade han. Det är du själv som får betala vad du än gör. Nu behövde hon inte fråga mer. Visste vad hon hade att göra. Orden om föräldrarna och om barnen var avgörande. Varje gång hon tänkte på föräldrarnas slit och elände ville hon gråta. Och om något sådant skulle vänta barnen, då var det bättre att dö. Och under alla omständigheter nödvändigt att strejka. Den stora efterkrigskrisen blev allt mer omfattande, vältrade fram som en stormflod. Gamla aktade men kanske något mörknade företag försvann i virvlarna och nya grupper kastades ut i arbetslöshet. Priserna sjönk trots att det fortfarande rådde varuknapphet. Varulagen minskade oavbrutet i värde. Men den som ville överleva måste fortsätta att sälja, även om varje försäljning betydde förlust. Melinders tekniska företag gav onekligen intryck av mörkenhet. Husen var slitna och förfallna. Men läget var värdefullt. Den gamla landsvägsliknande Stora Bastugatan hade blivit den nya centrala Sveavägen. Ja, uppriktigt sagt, kamrén, så kunde vi ju ha gjort som alla andra. Vi kunde ha tillverkat och sålt vad skräp som helst. Dygden fick ingen belöning den här gången. Men folk har blivit som tokiga. De nekar att köpa någonting som de misstänker har tillverkats under krigsåren. Och om det är bra eller dålig kvalitet, det spelar ingen roll. Det är bara att realisera. Allt som går att göra har väl gjorts. Personalen har inskränkts, lönerna har sänkts. Men ingenting hjälper ju. Det enda värde som finns nu, det är tomten. Husen är ingenting. Lagret och maskinerna är ingenting, men tomten. Det går väl att få låna mer på tomten förstås? Jo, visst, men det lönar sig inte alls. Då går ju sista resursen också.
Nej, kamrén, det enda rätta är att slå igen i tid. Fast visst är det svårt. Jag ärvde ju företaget. Det känns som att förskingra ett arv. Men vad ska man göra? Det blir svårt för alla anställda. Ja, jo, visst. Men vi har ju inte några såna där riktiga trotjänare kvar längre. Inte mer än en enda. Emily. Ja. Hon var med redan då min farbror startade, tror jag. 12 år var hon visst då. 40 år sedan. Ja. Ja, det är väl bäst att be henne komma in då, så får hon sen säga till de andra kvinnorna där ute. Ja, jag ska skicka bud på henne. Ja. Ja, så är det alltså. Jag är verkligen ledsen, men vad ska jag göra? Jo, jag kanske kan hjälpa till att placera den där lilla tysta flickan. Hon var ju en släkting, eller hur? Nej, inte släkting precis, men hon bor hos mig. Ja. Och Beda har det ju svårt. Hon kan inte tala riktigt. Så har fabrikören någon möjlighet för henne, så är jag naturligtvis oerhört tacksam. Ja, jag tror att jag kan placera henne hos en vän som har en liten kolafabrik på Södrum. Åh, ja. Det är ju så liten lön hon har, och så... Ja, så ska det väl gå. Ja. Och jag lovar att göra allt vad jag kan för att få se om jag kan hitta någon plats för fröken Nilsson. Mm. 2 veckors lön ska vi betala förstås. Och ett bra betyg ska jag låta skriva ut. Åh, ja. Tack. Tack så mycket, fabrikör. Efter 40 år lämnade hon den tekniska fabriken. I den nu så tomma och tysta lokalen hade hon tillbragt största delen av sitt liv. Nu skulle allt bort. Strejken och kriget hade gått att övervinna, men inte krisen. Nu kände hon sig vilsen i staden och världen. Hade liksom ingenstans att gå längre, inget värde. Nu hade hon blivit en börda för de närmaste, hon som varit deras stöd. Och under den närmaste tiden tänkte hon ofta att det bästa vore om hon finge dö. Till någon liten hjälp kunde hon kanske vara ändå. Gunnar hade gift sig och byggt ett hus ute i Enskede. En dag frågade han om hon inte kunde komma till dem några dagar. De hade fått sitt första barn och Gördis, Gunnars fru, var svag och behövde hjälp. Emily tog spårvagnen ut. Den rullade på en provisorisk träbro över Hammarbyleden som höll på att grävas ut, förbi gamla Gallbacken och Kodera kyrkogården. Vid ändhållplatsen möttes hon av Gunnar. Emily. Nej, men god dag, Gunnar. Välkommen ut. Vad snällt att du ville komma. Åh, det var bara roligt, hör du. Och jag har ju så gott om tid nu, så... Det är väl svårt att hitta något nytt. Ja, jag vet ju, det tycks vara alldeles omöjligt. Mm. Men nu, hur är det med Gördis då? Jo, tack, rätt så bra. Jaha. Alltså, hon är lite klen. Åh, ja. Och den lilla då? Bara fint. Hon är så fin, så... Mm. Ja, det ser lite annorlunda ut här nu. När snön är borta. Det har blivit vår. Ja, och det har visst blivit fler villor också sen jag var här sist, tror jag. Ja, det byggs en hel del. Trots krisen. Ja. Ja, här ska vi svänga in då. Ja. Vi har fått gatskylt nu också. Ja, visst. Titta, ja. Mm. Ja, men hör du, det enda jag inte tycker om är namnet. Ja, Tistelvägen. Ja, men att döpa en gata efter ogräs, nej, usch. Inte kommer du att låta några tistlar växa på din tomt, inte. Nej, det ska jag väl inte göra. Nej, så fin villan ser ut nu. Och träden har tagits också. Mm. Glasverandan har väl kommit till sen sist? Ja, det ser väldigt fint ut. Nej, men tänk, Gunnar, tänk att du har fått det så bra. Gå försiktigt. Va? Ja, det ska läggas ner rör här. Vi får balansera oss fram över diket ett tag till. Visst var det trevligt ute hos Gunnar och en hel del som Emily kunde hjälpa till med. Men när Gördis blev bättre och starkare så kunde hon ta hand om hemarbetet själv. Och Emily kände sig lite utanför. Utanför staden och utanför arbetslivet. Hon återvände hem igen till det hopplösa sökandet efter ett arbete och till nya bekymmer. Maj hade varit ända ute vid Sandhamn med Erik en vecka. Men hon verkade inte glad och nöjd. Förmodligen hade hon och Erik blivit ovänner igen. Den som först fick veta vad som hänt var Majs mor, Jenny. Mamma verkar trött. Ja, det är ansträngande dag nu. Mm. Oh.
Den där Anderssonskans kall. Det är nog det värsta jag varit med om. En sån film till och jag är död. Kan du ta det lite lugnare då? Nej, lugnare. Det ska vara full fart om det ska bli något roligt. Du vet den där Kalle, va? Han gör ju allt galet man kan tänka sig. Han sopar trapporna så folk åker på alla fyra nerför. Han lägger krut i spisen, va? Han sätter blodigla på tanterna i huset. Och jag måste vara som skapt så att det alltid åker på de värsta uppgifterna. Precis som om man var gjord för att få dörrar i ansiktet eller tratta på baken. Idag, va? Idag trodde jag nästan skulle ta livet av mig. Men så jag stod på en steg va, och hängde kläder så skulle Kalle spika fast mina kjolar i planket intill. Och sen när stegen ramlar så hänger jag där som en spektakel och skriker och... Vad är det med dig? Du verkar så ledsen. Jag är med barn. Vad säger du? Är du? Ja. Nej men Maj, du... Du är nästan bara barnet själv. Är det Erik som... Ja, det är han. Ja, nu håller inte ihop längre heller. Ja, det är kanske lika bra det. Det verkar ju ha svårt att dra jämnt. Mm. Vad ska jag göra nu då, mamma? Jag kan ju inte arbeta. Nej, men så det ordnar sig, ska du se. Det ordnar sig, bara vi håller ihop så. Mm. Fast kanske bäst att Emily får reda på det. Mm, ja. Emily! Naturligtvis blev Emily uppskakad. Men hon sa inte mycket. Kanske hon var med om det här allt för många gånger. Och nog skulle de ha plats för Majs barn och klara sig, även om inte Maj kunde arbeta. Emil hade fått extra arbete i en matvaruhandel. Affären var väl ganska vanskött. Den ägdes av en gammal dam som inte orkade med riktigt längre. Det mesta var otympligt och besvärligt, men den gamla ville att allt skulle vara så som det alltid varit. Och Emily fick försöka att bara göra så gott hon kunde utan att ändra på vanorna. Nej, jag måste nog gå hem. Jag lovar Emily så att jag... Ja, hur är det med gamla Emily nu för tiden då? Jo, tack. Det är rätt bra. Uh-huh. Men hon är ju lite orolig för sitt arbete. Varför då? Ja... Du vet, gumman som har affären, hon kommer nog antagligen att sälja. Och då beror det ju på om Emily får följa med i köpet. Ja, det är visst några herrar som har en hel butikskedja som är spekulant på affären. Jaha. Ja, det är klart de vill ha någon yngre. Emily, hon börjar ju bli rätt gammal nu. Mm. Ja, men det är synd om henne. Hon vill ju så gärna arbeta, vet du. Mm. Nej, jag får väl gå nu. Emilys bror skulle komma på kaffe så jag lovar att jag skulle vara med. Jaså, minsann, byggmästaren själv. Mm. Hörru, du... Då tror jag nästan att jag följer med dig upp en liten stund. Ja. Ja, det kan vara roligt att ta en titt på gubben. Det var så länge sedan. Ja, du kan nog få en kopp kaffe du också. Tack ska du ha.